Dr. Percy Barnevik är känd för att hålla, bland annat för att hålla mötena korta och sätta folk i arbete istället. Han har varit vd eller ordförande i ASEA, ABB, AstraZeneca, Skanska, Sandvik och Investor i Wallenberggruppens, bland Wallenberggruppens företag, samt dessutom styrelsemedlem i amerikanska General Motors och DuPont. Han har 7 hedersdoktorat i USA, England och här i Sverige och är medlem i US Business Council. Han har varit svensk ordförande i Bilderberggruppen samt vice ordförande i World Economic Summit i Davos. Det är ni. Sen 16 år tillbaka så ägnar han nu huvuddelen av sin tid och sina pengar åt filantropi, i synnerhet åt uppbyggnaden av Hand in Hand. Hand in Hand har mobiliserat och tränat över 1 miljon fattiga kvinnor till entreprenörskap, och antalet företag är nu 1,8 miljoner. För närvarande startas nästan 1000 företag per arbetsdag, och Hand in Hand är aktiv i alla världsdelarna. Det medelfristiga målet är 10 miljoner jobb som då ska lyfta 50 miljoner familjemedlemmar ur extrem fattigdom. Och på det viset så har redan 275 000 barn förts från barnarbete till skola och en framtid. Vi välkomnar Dr. Percy Barnevik upp på scenen. Tack för den vänliga introduktionen, moderatorn. Annars behöver jag inte så mycket hjälp mer om moderatorn. Det är så att jag tycker inte om moderatorer. Jag pratar helst själv. Jag minns en gång så hade jag en moderator som hette Skavlan i hans program. Jag tog kommandot själv och frågade ut de andra och pratade själv och så vidare. Till slut så sa Skavlan, men ja, vad ska jag göra? Jag är ju programledare. Så sa jag till honom, du kan ju fixa stolarna, ljuset, hälla på vatten. Så nu vet du vad som händer om du försöker bli aktiv. Kära fastighetsvänner, god morgon. Det är sällan man träffar folk som har en så bra miljö som ni. 0% ränta och ständigt stigande fastighetspriser. Det måste vara svårt att inte tjäna pengar i en sån miljö. Själv har jag i 50 år slitit med lågmarginalprodukter som stål och elmotorer och verktyg och bilar och annat krafts. Men under några år på 80-talet var jag ordförande på Skanska. Och då såg jag hur mycket man tjänade på fastigheter. Man byggde, ägde massa kåkar, sålde medan kulorna trillade in. Vid 75 års ålder så är det dock för sent för mig att byta bransch nu. Idag ska jag prata lite grann om ledarskap, med anledning av ledarskapsboken som ni kan plocka upp där ute i hallen. Läser ni den så garanterar jag att ni kommer att tjäna ännu mer pengar. Misslyckas ni så får ni komma tillbaka till mig och klaga. Där finns också en memoarbok med lite grann om min kamp mot fattigdomen över åren. Jag tänkte prata lite om det på slutet om det är tid för det. Annars är jag lite störd i programmet faktiskt. Att det kommer en dam efter mig som ska prata om robotar. Jag tror jag var experten på robotar. Vi uppfann ju robotarna 1973 på ASEA. Och vi har byggt 3 miljoner robotar. Störst på robotar i världen. Är det du som ska prata? Ja, alltid kan jag kanske lära mig något nytt. Varför skrev jag ledarskapsboken? Ja, under mina 50 år har man gjort mycket misstag som ledare, säkert i yngre år. Och en del kunde man ju undvikit om man hade läst en liknande bok på den tiden.
Jag har också överraskats av det stora gensvaret på boken, inte bara i företagsvärlden som jag kommer ifrån, utan inom offentlig sektor där råden ännu bättre behövs. Regeringen reagerade och jag talade till några hundra ambassadörer, chefer inom kanslier och verk, sin 300 chefer på sjukhus, 1600 kommunchefer i landet, 200 landstingsdirektörer, 1200 skolledare och sen bjöd Svenska kyrkan in mig till biskopsmötet. Och så till en biskop, ska ni behöva träning i ledarskap? Ni ska ju vara experter på att leda människor till Gud och till Jesus och allt det där. Då sa han, nej, vi är värdelösa på det, fan. Vi är överrepresenterade i domstolarna med kyrkoanställda som klagar på kyrkans arbetsledning. Sen ringde general. Jag frågade lite ironiskt vilka generalerna nu skulle leda. Ni har ju inga soldater kvar. Då svarade han lite tvekande, vi får väl leda varandra. Till slut talade jag med 100 generaler och överstar på Karlbergs slott. Vad som är glädjande med allt detta är att medvetenheten verkar vara på hög nivå. Att det är ett stort behov och bättre ledarskap. Också utanför företagsvärlden. Jag växte upp i ett småföretag i Uddevalla, tryckeri, med ett dussin anställda. Och där lärde jag mig mycket om livet inom näringslivet. De anställda levde nära kunderna, visste när de var arga för feltryck, förstod betydelsen av kundservice, kunden i centrum. Jag har också sett en del stora fastighetsförvaltare med hög servicenivå. Jag träffade en kille som heter Erik Selin som kör ett bolag som heter Balder. På brevpappret hade han jourtelefoner dygnet runt inklusive helgerna och som en sista utväg fanns även hans egen privata mobiltelefon. Det är en kundserviceattityd som jag gillar. Det kanske finns flera av er med av samma kaliber här. Jag kom till en annorlunda värld i Sandviken med 10 000 man som gick ut och in i stålverket. På ASEA fanns det 50 000 och där satt 10 000 ingenjörer i en stor glashus och kanske hade sett en kund. I den strikta schartlanska miljön i Bohuslän där jag växte upp inpräntades redan i söndagsskolan att jag skulle inte tro att jag var någonting. Men de gudsorden fastnade inte på mig. Jag trodde jag var någonting. Och blev istället en extrem tävlingsmänniska. Och ville vara bäst i skolan, bäst på Stanford och universitetet, vinna i segling, leda de största företagen, mobilisera miljoner människor i biståndet och få den största pensionen. Den där pensionen retade ju en del. Dock inte när de fick veta att hela pensionen investerades i hand in hand för att vi skulle få en flygande start på den här nya biståndsorganisationen. Arbetarna använde kanske 5% av hjärnans kapacitet på jobbet. Och att frigöra den inre potentialen hos människor gäller ju inte bara gräsrotorna. Gräsrotorna gäller ju också ledarplanet. På 70-80-talet gällde det att dela upp de dinosaurliknande centraliserade företagen som exempel ASEA, Sandvik, AstraZeneca, Skanska i mindre flexibla enheter. Huvudkontoren drogs ner med 90%. Och när tusentals huvudkontorsmänniskor försvann, då försvann inte bara kostnader utan också byråkratisk personal som störde de arbetande människorna ut i linjen. Med att begära onödiga rapporter och så vidare. Så det var en fin period av förändring. När vi till exempel var 220 000 anställda på ABB var det uppdelat i 1200 bolag med 1200 vd:ar. I sin tur var bolagen uppdelade vart och ett i resultatdivisioner. För att stimulera initiativ och risktagande ledarskiktet var det också viktigt att skapa miljö där misstag accepterades. Jag brukar säga att det bästa var att ta ett initiativ och göra rätt. Det näst bästa var att ta ett initiativ och göra fel. Det enda oacceptabla beteendet var passivitet. Mina medarbetare brukar förkorta budskapet till gör vad fan som helst, bara du gör någonting. Tillgänglighet är viktigt för en god ledare. Själv reste jag mycket över hela världen, men jag använde aldrig ordet bortrest. Jag var alltid tillgänglig. Jag brukar säga att mitt kontor är där jag råkar befinna mig. Sitter i möten hela dagen,
en vanlig oursäktlig ursäkt. Chefer går på lunch, går på toaletten. Ett kort samtal är alltid möjligt, särskilt om det är vdn som söker. Min sekreterare Lena Lundgren under 28 år tvekar inte att slita upp dörren till herrtoaletten och skrika in: Percy, du har ett viktigt samtal, sno på. Tuffa chefer är ett särskilt kapitel. Du kan ha ett tufft budskap, men chefen själv måste ha empati. Företagsmagasinet Business Week utnämnde årligen den tuffaste chefen. En mycket enfaldig tävling. Ett år vann amerikanen Al Dunlap, som jag kände lite grann, känd för hänsynslösa avskedanden. Han kallades för Chainsaw Al. Motorsågs Al, ni kan förstå varför. En journalist frågade honom en gång hur det kändes att vara så hatad inom sitt eget företag. Då svarade Al: vill du ha en vän, köp en hund. Al är också killen som myntade frasen It is my way or the highway. Medarbetare ska istället användas till vad de är bra på och inte gnällas på för sina svagheter. Bygg på de starka sidorna. Alla har någon stark sida. Efter den stora ABB-fusionen, då jag själv inte hade det bästa ryktet i Tyskland, Italien och Schweiz, jag var tvungen då att stänga 40 fabriker och reducera anställda med 25 000 under de första två åren. Det var mycket överlappning i de här två, ASEA och Brown Boveri. I Tyskland jämfördes jag med vår svenska hjältekonung, Gustav den andra Adolf, och påmindes om att han blev skjuten av tyskarna. Detsamma skulle hända mig. Ännu värre var det i Italien, där Camorra-maffian i Neapel beskyddade en fabrik med 2000 anställda som jag stängde. Under några år så fick jag skottsäker väst i Italien och åtskilliga brevbomber fångade man upp i röntgenapparaterna vid mitt kontor i Zürich. Men säkerhetsarrangemangen misslyckades dock ofta. Jag bytte namn varje gång jag flyttade mig från ett land till ett annat för att förvirra terroristerna. I Schweiz och Tyskland heter jag Dr. Peter Bark. I Italien Dottore Pietro Balani. Och så skulle jag då ha ett namn i England. Det fick bli Barlow. Så var jag ute och handlade någon av de första dagarna i London. Expediten sa: And your name, sir? Jag var tyst. Jag hade inte kommit på namnet. Expediten upprepade lite otåligt: Sir, your name please. Då fick jag säga som det var: I've forgotten my name. Men så expediten tittade misstroget på mig. Men så sa jag: Nej, nu vet jag. Så tog jag upp min anteckningsbok och sa: My name is Dr. Peter Barlow. Men det blev ju ingen affär där, som ni förstår. Jag minns i Schweiz en tidningshistoria om hur jag efter döden knackade på himlens dörr men snabbt blev hänvisad till helvetet, där jag rättligen hörde hemma. Men efter ett tag så bad djävulen om ett samtal med Gud. Han klagade på mig och sa: Den här mannen har släckt hälften av helvetets ugnar då han tycker vi har överkapacitet. Sen avskedade han tusentals små djävlar och nu föreslår han en fusion mellan himmelen och helvetet. Ta tillbaka honom. Något om kriser. Ledaren testas i krisen. Min kanske värsta kris var när jag som vd på ASEA för 32 år sedan anklagades för att ha smugglat amerikanska datorer till Sovjet. Det var tuffa tider under höjdpunkten av det kalla kriget. Ett par erfarenheter när krisen slår till. Utgå från att problemen är värre än det var du först tror. Alltså inga illusioner. Kom ihåg att det finns inga hemligheter i världen. Till slut får alla veta allting. Jag vill också poängtera: tala alltid sanning. Vet du inte hela sanningen i början av krisen, vilket är mycket vanligt, säg då ingenting. Eventuella försök att förminska och dölja problemen blir mycket värre än vad som hänt i verkligheten. Det är som Watergate-skandalen, det som till slut sänkte Richard Nixon, var inte inbrottet i demokraternas högkvarter Watergate. Det var Nixons senare
direkta lögner till kongressen. Det var det han åkte på, inte på inbrottet. Jag minns en tidig tidningskommentar från datorsmugglingen 83. Då sa tidningarna Aseas vd Barnevik uppträder som påven. Han ljuger inte, men säger heller ingenting. Det var helt rätt strategi, för senare visade det sig att ett par anställda varit inblandade i smugglingen och ovetande i ledningen. Och hade man då sagt nej, ingen inblandad, då hade man skjutit in sig på detta, som det var en osanning. Låt också bli att försöka skämta bort svåra frågor. Journalister saknar nämligen humor. Eller hur? En gång satt jag med vår förre statsminister på en jubileumsmiddag. Vad heter han nu igen, den där tjocka killen? Göran Persson. Och vi fick frågan, vem av er båda är mäktigast? Jag svarade blixtsnabbt, det är jag. Journalisternas pennor rasslade och sen fick man då läsa i tidningen om ens högmod dagen efter. Inom varje ledning och styrelse bör man ha någon som kan ta och tagit sig igenom riktiga kriser. När jag rekryterade till exempel en ekonomichef var det ett plus om de hade varit med på en konkurs tidigare. Dock helst inte flera konkurser. Sen gillar jag inte möten. De orimliga mötestiderna handlar inte bara om förlorad tid. Möten fungerar också som ansvarsupplösare. En del gömmer sig bakom fraser som mötet har beslutat. Men fan är mötet? Några tips för att begränsa skadeverkningarna av möten. Det är max 45 minuter tidsram för ett internt möte. Bestäm från början vad som ska komma ut av mötet. Led mötet kraftfullt. Avbryt långpratare. Stoppa upprepningar. Bara folk som absolut måste delta ska kallas. Gå helst inte själv. Lås dörrarna när mötet startar som man gör på operan i första akten så att sent ankomna lär sig att komma i tid. Att komma sent innebär att stjäla tid från andra. En metod jag själv tillämpade på mötena var att genomföra dem stående. Det tenderar att korta tiden. Det var bara att bära ut stolarna, enkelt arrangerat. Jag trycker också på snabbhet i alla lägen. Det är en viktig del av gott ledarskap. Det gäller att hålla perfektionisterna borta. Till exempel i produktutveckling så förbättrar och finslipar de här i evighet. Under tiden tappar du tid och konkurrenterna springer ifrån dig. Den perfekta lösningen, alltså inte den bästa lösningen, för den perfekta tar för lång tid att hitta. Jag hade en gång en hemsk perfektionist. Jag tror det var borta i Surahammar i Bergslagen. Han gjorde hellre exakt fel än ungefär rätt. Innan jag fick honom avskedad. I dessa olika exempel handlar det inte bara om att förlora tid. Förlorar du pengar kan du återvinna dem. Men om du förlorar tid är den för alltid förlorad. När jag var chef för ABB brukar jag säga framtidens vinnare är inte de största företagen utan de snabbaste företagen. Men se upp och de stora blir snabba också. Jag har också alltid hävdat att framgång kommer från execution, snabbhet och kvalitet i genomförandet. Strategin är mindre viktig. Det är tillräckligt att man rör sig i ungefär rätt riktning. Sen kan man korrigera kursen as you go. 90% av framgången i genomförande, 10% i strategi. Kom också ihåg att bara det som mäts blir gjort. What gets measured gets done. Kvalitativt snack räcker inte. Framgångsrika förändringar kräver som regel starka ledare. Steve Jobs, ni vet grundaren av Apple, han sa de som är galna nog att tro att de kan förändra världen, det är de som också gör det. Den vanliga delegeringen nedåt betyder inte att du abdikerar. Ju mer man delegerar, desto mer måste man kontrollera. Det yttersta ansvaret är kvar hos den som delegerar, trots delegeringen. Ett par ord om chefens effektivitet, personlig effektivitet. Först av allt måste du skydda din tid. Typiska tidstjuvar, oannonserade besökare, försenade möten,
läsande av all e-mail vid ankomsten, telefonavbrott, brandkårsutryckningar. Skär ner på allt detta och kom ihåg, allt som är bråttom är inte viktigt. En bra tumregel för den effektiva chefen är 60% i papperskorgen, 30% delegeras, 10% gör du själv. Själva beslutsfattandet är också en källa till mycket ineffektivitet. Till exempel besluta bara en gång och gå inte tillbaka och älta redan fattade beslut som en del gör. Diskussionen ska äga rum före beslutet, efteråt gäller bara execution. Vi har de obehagliga beslut som chefens vardag tyvärr är fylld av. Ring upp den arge kunden och få en utskällning. Avskeda en sympatisk person. Det är mänskligt att skjuta på sådana beslut med olika ursäkter. Behöver sova på saken, borde prata med ex först, men gör inte det. Varje gång du går tillbaka till det obehagliga beslutet förlorar du tid. Töm skrivbordet på obehagliga ärenden varje dag. Skjut inte upp det. En annan förlustkälla är the investigation trap, utredningsfällan. För att undvika att obehagliga beslut utreder du i evighet. Ska du stänga fabriken A eller B? Uppskjut inte utan ta beslutet. Om två alternativ är exakt likadana, singla slant. Utred inte längre. Fnurr på tråden, bråk inom kocken här, ska klaras ut verbalt och omedelbart. Vill du klaga, ring upp personen direkt. Vänta inte. Skriv inte brev, fax eller e-post om negativa saker. Klagomål ser värre ut när de skrivs ner. Ännu värre är att skicka kopior på klagomålen till andra. Det förgiftar atmosfären i företaget. Vill något positivt, tacka mottagaren genast. Tyvärr gör folk tvärtom. De skriver när de är arga och ringer när de är tacksamma. Gör inte det. Tänk på att förlusten äter dig och din tid. Värst är som regel inte förlusterna i sig, utan att de skäl orimligt mycket chefstid, till exempel din egen. Tid du borde använda till annat. Röda siffror sticker i ögonen på styrelsen. Styrelsen frågar, det blir en prestigesak. Fixa förlustkällan snabbt själv, eller låt någon annan göra det över tiden. En bra regel för förlustkällor är fix it, sell it och close it. Men vänta inte. Så lite grann om sovande. I alla ledarroller är det viktigt att själv kunna koppla av. Jag säger i min bok, sov överallt och när som helst. Min första fråga när jag kom hit var, ska jag vara här en eller två dagar, var ska jag sova på dagen? I en soffa, på golvet eller vad finns det ett ställe man kan sova? Jag sov i bilar, på flygplan, en daglig power nap på kontorsmattan. Tyvärr sov jag också på teatrar och biografsalonger. I det militära lärde jag mig till och med att sova stående som en häst. Japan har en intressant sovkultur. Jag var en gång på Toshiba och träffade ordförande och vice ordföranden. Den ena var 75, ynglingen, och den andra var 80. 80-åringen somnade in nästan omedelbart, medan jag talade med den andra. Men efter en stund blev min samtalspartner också trött. Så han växte sin sovande kollega som då tog över konversationen. Så fortsatte det i hela 2 timmar. Och de båda japanerna sov helt enkelt i skift. Som tur var sov dock inte båda samtidigt. Det hade varit lite pinsamt. En annan sömntuta var Romano Prodi. Före detta chefen för EU-kommissionen och premiärminister i Italien ett flertal gånger. Han bjöd mig på middag i Rom en gång. Ni vet, en sån här italiensk middag med massa pasta och rödvin. Prodi somnade och det blev lite pinsamt och han började snarka. Restauranggästerna stirrade ju på vårt bord. Honom kände de igen ju. Så jag fick puffa på honom och säga Romano, Romano, sa jag. Han fann sig snabbt och sa, oh Percy, I dreamed about you. Ibland kan sömnen komma som en befrielse. Jag minns ett möte med handelsminister Alexej Brezhnev, son till diktatorn Leonid Brezhnev, på sovjettiden.
Han var full redan när vi började mötet, 10:30 på förmiddagen. Efter några vodkaskålar för Sovjet, Sverige, ASEA och hans departement blev han ännu fullare och sluddrade ännu allt värre. Den unga kvinnliga tolken sa till mig: jag kan inte översätta, jag hör inte vad han säger. Då blev Brezhnev rasande och skrek åt henne. Den stackars flickan sa det till mig: jag måste låtsas tolka, annars straffas jag, sa hon. Så var det ju på den tiden. Så medan Brezhnev satt där och sluddrade för sig själv fick tolken och jag föra en meningslös konversation på engelska. Typ: det är vackert väder idag i Moskva. Plötsligt lät det som en fråga från Brezhnev. Rösten gick upp så här. Tolken tittade vädjande på mig. Jag samlade ihop mig och så sa: det var en intressant fråga, jag måste fundera på den. Brezhnev grymtade gillande och plötsligt föll huvudet ner på bordet med en smäll. Han sov som en sten. Den här Suputin var väldigt hatad i Sovjet och han blev den sista politikern som avrättades. När pappa Leonid dött och KGB-aren Andropov tog över så sköts Alexej med nackskott, en rysk specialitet. Ja, mina vänner, det var lite grann om sovande. Så att ni förstår betydelsen av det. Jag får ofta frågan: vilka är de viktigaste egenskaperna för en bra ledare? Jag ska försöka sammanfatta vad jag tycker är viktigast. Först, ha ett oändligt självförtroende. När kriser hotar, ta kontroll, ta ansvar, fatta beslut. Var lite orimlig genom att sätta höga mål för dig själv och för andra. Undvik bekvämlighetszonen och tvinga dig själv och andra att överleverera. Var ambitiös med klara mål, planer för att nå dem. Använd stretch targets hela tiden. Kontrollera tiden rigoröst, som man pratade om tidigare. Bygg en stark och bra relation till din chef. Leverera alltid. Erbjud lösningar, inte problem och överraskningar. Låt bli ursäkter. Var vidare alltid lojal. Din chef kan acceptera många fel hos dig, men aldrig illojalitet. Försvara ditt territorium, välj de rätta fighterna, se till att dina resultat syns. Men fighter i egen organisation ska ju undvikas så långt som möjligt. Kommunicera effektivt, muntligt och skriftligt, var oerhört tydlig. Kom också ihåg att steget är långt för en medarbetare mellan att höra ett budskap och att agera. Först ska han förstå det, han ska höra det, han ska förstå det, sen ska han tro på det och sen ska han agera. Det personliga framförandet är då viktigt. Åhörarna minns dig som person bättre än innehållet i vad du säger. Man brukar säga att 30% av budskapet är kroppsspråket, 40% rösten och 30% innehållet. Tänk på det när ni bombarderar folk med e-mail. Då saknas 70% av det som övertygar. Både kroppen och rösten är inte med. Så då har vi en viktig punkt, bygga team. Om du lyckas med det har du tagit steget från en god ledare till en stor ledare. Förtroendet tar tid att bygga upp, men det kan snabbt förloras. Och när du förlorat det är det nästan omöjligt att återuppbygga det. För mig var det ett genombrott i mitt eget ledarskap när jag insåg att jag själv inte behövde vara bäst, men att teamet måste vara bäst. Ödmjukhet och uppriktighet hittar du stora ledare. Ödmjukhet innebär inte att du kör en billig bil och enkla kläder och flyger i ekonomiklass. Det betyder att du känner dig själv, känner dina egna begränsningar och kan medge fel även inför medarbetarna. En av de viktigaste ledarskapspunkterna är den välkända frasen walk the talk, vilket betyder att du ska själv uppträda som du predikar. Säger du kundkontakterna är viktiga, så se till att besöka kunden själv. Om du kräver 10% cross the board kostnadsreduktion i operativa enheter, sker då först 20% hos dig själv i huvudkontoret. Min gamla vän Ingvar Kamprad är känd för sin extrema sparsamhet. När Ingvar besökte mig i Zürich spenderade han en halv dag på tåg och spårvagn istället för att åka limo från Lausanne på 2 timmar. Han personifierar uttrycket walk the talk. När IKEAs företagsledning skulle fira den första 1 miljard svenska kronor i vinst, minns jag. Då föreslog Ingvars kollegor att man skulle ta en champagneskål och fira detta tillfälle.
Ingvar funderade lite, men så beslutade han istället att fira med en tyst minut. Han sa han tyckte det kändes mer högtidligt. Och så var det ju billigt. Jag får ofta frågan hur man förbättrar styrelser. När jag tog över som vd på Investor 97, som blev chef för Wallenberggruppen, beslutade jag mig för att göra en storstädning i de så kallade kärnbolagen. 16 stycken börsbolag med 175 styrelsemedlemmar. Ut åkte 30% av de här människorna. Överåriga gubbar som till stor del var dödkött. Typ kompisar, kungliga släkten, före detta UB-ar. Ut åkte också advokater och bankmän. Jag gillar inte att ha leverantörer i styrelsen. Det blev ett jäkla liv tidvis, som ni förstår. De ringde ut till Peter Wallenberg och klagade och allt möjligt. Men jag fick in yngre människor i tre viktiga minoritetsgrupper. Utlänningar, kvinnor och branschkunniga. Jag tror jag fick in en 25-tal utlänningar, ett 20-tal kvinnor på 3 år plus ett 15-tal branschkunniga, vilket ju borde funnits från början i de här bolagen. Sen tycker jag det är väldigt kul att träffa kvinnor som utöver kompetensen också har stort självförtroende och tar för sig. Jag hörde en historia om den tjockmagade, cigarrökande Herbert Tingsten, chefredaktör på DN förr i världen, som lite överlägset gick runt bland personalen och frågade ut dem lite grann. Sa, hur gammal är fröken? Sa han, det är en flicka. Så sa flickan 21. Tingsten sa 21, det är ju ett kortspel. Den smarta flickan svarade blixtsnabbt, skitgubbe är också ett kortspel. Jag blev hedersdoktor på University of Manchester och talade till doktoranderna. Det var ungefär hälften pojkar och hälften flickor. Jag sa till flickorna, kom ihåg, ni måste vara 50% bättre än pojkarna för att lyckas i näringslivet. Då reste sig en flicka upp och tittade på pojkarna och så sa hon, luckily, that will not be difficult. Det är det jag kallar självförtroende. Lite om ekonomisk rapportering. Förbjud hockeyklubbor, alltså där man ska tjäna in hela årets vinster i sista kvartalet, eller ännu värre göra det i december. Man fördröjer konkreta motåtgärder och falska förhoppningar. Jag såg det svar för kassaflödet. Bokföringsprinciper kan ändras i vinsten utan att något har hänt i verkligheten. Om avskrivningstiden fördubblas på en tillgångspost så går ju avskrivningskostnaden halverad. Men för företaget går ju inte bättre. Därför ska du följa kassaflödet. Det ljuger inte och det är svårt att dribbla med. Och det är också enkelt att begripa. Ta pengarna slut, är företaget slut. Ja, förvärven hinner jag inte gå in på så mycket här. Låt mig bara säga att det dåliga utfallet av företagsköp är 3. Överbetalning, överdrivna synergivinster på intäkterna och det tredje är dåligt genomförande. Det tar för lång tid. Och så underskattar man kulturella skillnader. Liksom vi har våra Norge-historier, norrmännen har sina Sverige-historier, så är det så överallt i Europa. Schweizarna ser ner på italienarna och säger Afrika börjar omedelbart söder om Alperna. Italienarna gillar inte fransmännen. Deras definition på en fransman är en italienare på dåligt humör. Faktiskt ganska bra. Ingen tycker om de smarta och luriga armenierna. Man säger att om du går in i en roterande dörr med en armenier bakom dig så kommer han ut framför dig. Jag ska berätta lite grann om biståndet här några minuter. Under mina 35 år som ledare av storföretag medverkar vi till kanske 400 000 anställda i u-länderna. Jag fick en inblick i hur de fattiga levde. Utöver fabriksbyggnader och kontor så byggde vi ofta också sjukhus, skolor, bostäder för de anställda. Vad jag tidigt insåg det var att roten till det onda det var fattigdomen. Och det berodde i sin tur på att de saknade jobbfolk. Ofta hälften arbetslösa. I Afghanistan var det 75%. Det gällde alltså att skaffa jobb. Och den modellen jag lärde mig och tillämpade för 16 år sedan det var för kvinnorna hjälp till självhjälp. Vi hjälpte dem att starta små företag. Jag hade fått min stora pension. Jag kunde stoppa in 650 miljoner i startkapital så vi fick en flygande start utan donatorer de första åren. Vi kom upp i 1000 nya företag varje dag. Det är 100 företag i timmen.
Och vi har nu, som jag tror du nämnde i inledningen, 1,8 miljoner företag. Vi är på väg mot 50 miljoner jobb. Och 5 stycken familjemedlemmar försörjs av ett jobb. Så det blir 50 miljoner, eller 5 gånger Sveriges befolkning. Och jag hade ju inte drömt om när jag började med det här för 16 år sedan att det skulle få såna gigantisk omfattning på det hela. Men ni vet det här med entreprenörskap, att anställa, självanställa sig och så vidare, det är 25 gånger effektivare än att ge som vi har gjort i 100 år. Vi har fått in 275 000 arbetande barn från arbete in i skolor, och vi har program för miljö, hälsovård, datorträning. Vi har en 20 miljoner människor som är med i de här olika programmen. Det är stora tal hela tiden. Och det går att göra även med relativt små medel. Vi var 25 anställda när jag började. Nu är vi 60 000 runt om i världen. Jag är stolt över vad förre FN-chefen Kofi Annan sa till mig nyligen. Ingen biståndsorganisation i världen är i närheten av hand in hand när det gäller låga kostnader, stor skala och snabbhet för att lyfta fattiga. Nu tar ju många andra organisationer efter oss. Vi satsar på kvinnorna, inte på männen. Det beror på att männen dricker, spelar, de är i regel lata och inte ansvarstagande. Det är som vanligt. Ingen ny upptäckt. Kvinnorna har även före vår tid gjort 80% av jobbet i fattigbyarna, kanske i tusentals år. Jag höll ett sånt här föredrag för några år sedan, och då kom en dam fram till mig. Hon heter Gudrun Schyman, om ni hört det. Hon var kommunistledare förut, tror jag. Hon sa till mig: Percy, vi tycker ju likadant, sa hon. Nej, så det kan jag inte tänka mig. Så sa hon, vi hatar ju män båda två, sa hon. Så sa jag, nej, jag hatar inte, men jag tycker bara inte om dem. Kvinnorna spinner, väver, syr, startar mejerier, bagerier, tegelbruk, reparerar cyklar, motorcyklar, skönhetssalonger, shampoo, flytande tvål, toalettrengöring. Hundratals olika företag runt om i världen. 80% av vår finansiering kommer från privata sektorn. Människor som gillar företagsamhet. Ni vet, det är att ge ett metspö istället för att ge fisk till den fattige. De gillar transparensen. De gillar att vi inte har någon korruption. Och de gillar att vi ser vart pengarna går. Och de gillar att det är låga kostnader. $20 för ett jobb. När FN gör det kostar det $400 för ett jobb. Särskilt populärt har varit att ta en by. 350 000 kronor. Vi har 400 byar som folk har adopterat. Och det bygger om 200 jobb i byn, barn in i skolor, bättre hälsa, toalettbyggande, datorträning, miljöprojekt och så vidare. Mina 7 barnbarn som bor allihop är borta i Bromma. De har varit ute, och det var en fantastisk upplevelse för dem i hela deras ålderskategori att se den här fattigdomen och vad man kunde göra åt det. Många småföretag, typ arkitektkontor, konsultbolag, revisionsbyråer, byggföretag, hotell, fastighetsförvaltning har adopterat 250 byar. Och där är de anställda stolta över sitt företag. De tycker att det är lite håller oss samman. Vi gör någonting utanför vår egen grej. Jag är särskilt stolt över att ha fått med de snåla advokaterna. De brukar inte vara så givmilda, nämligen. Det är ett särskilt kapitel för mig. En gång så blev jag tillfrågad att ställa mig upp på advokatsamfundets årsmöte. 800 advokater på Grans vinterträdgård. Och det var hemskt, så stod jag och tittade, 800 stycken av mina fiender runt mig. Så jag började och sa: kära advokater, god morgon. Detta är det vänligaste ni får höra från mig idag. Och då hörde man lite mummel i raderna. Och sen så slutade jag med, för jag tycker inte om de här skadeståndsadvokaterna, de amerikanska, en liten anekdot som vi hade på AstraZeneca. Och vi sa så här: man måste pröva på levande varelser, ni vet, innan man lanserar nya mediciner. Så vi sa, nu ersätter vi råttor med advokater. Varför är de bättre?
Det finns fler av dem. För det andra, gör de saker som råttor inte skulle göra. För det tredje var det ingen risk att försökspersonalen skulle bli emotionellt engagerad i försöksdjuret. Men det fanns ett problem med advokaterna. Och det är att man var inte säker på att de var överförbara resultaten till mänskliga varelser. Trots det fick jag 10 miljoner av de advokaterna. Så jag kanske inte ska vara så negativ till advokater i fortsättningen. Ja, mina vänner, nu har ni hört lite grann på slutet om Hand in Hand. Vad vi gör. Det är mitt livs största projekt. Det är större än ABB, Wallenberggruppen och alla de andra företagen tillsammans. Det är mitt viktigaste projekt och det är mitt sista projekt. Tack ska ni ha för uppmärksamheten. Stort tack, Dr. Percy Barnevik. Vi har lärt oss en hel del. Självförtroende är viktigt och du visade det omedelbart genom att tala om att jag inte skulle lägga mig i. Och så talade du om att nästa talares ämne kunde du bättre än vad hon kan. Så det var väl en bra illustration. Och så har vi fått lära oss att du tycker illa om män och särskilt illa om advokater och bankfolk och journalister och moderatorer. Men det har ju gått bra för dig i alla fall. Och så vet vi nu lite grann om din pension. Det var faktiskt intressant att höra att du satsade hela den där pensionen. Du vet ju naturligtvis att det där är ett ämne för många middagskonversationer. Så nu kan vi som har varit med här fylla i lite grann om vad du har använt pengarna till.